perioden för cosinus x genom 3. Ja, det jag gör här är att jag skriver om den här funktionen som y är lika med cosinus. Och istället för x genom 3 så sätter jag 1 genom 3x sådär. För det är enklare i vissa fall att se vad som är mitt k som jag ska dela med. En vanlig cosinusfunktion har ju perioden 360 grader. Och så delar jag det med den här siffran 1 genom 3. Det här är detsamma som att ta 3 multiplicerat med 360 grader. Och det här borde bli då 1080. 3 gånger 360. 1080. Så perioden för den här funktionen är 1080 grader.